Ja, välkomna till Opinion Live som sänder från Gotland och Almedalsveckan. Och det är bra stämning här trots att då Sverige åkte ur VM. Idag ska jag intervjua Jimmie Åkesson. Det blir politik, personligt och fotboll. Och det blir debatt. Sverigedemokraterna säger själva att de är ett sjukvårdsparti. Men hur trovärdiga är de egentligen? Och som SD är en kvinnofälla. Anneli Nordström från Feministiskt initiativ möter Richard Jomshof. Men då tycker jag att vi kör och så säger vi välkommen hit, Jimmie Åkesson. Tack så mycket. Välkommen. Ja, hur var det att hålla talet efter att Sverige där ute hade deppat ihop över fotbollen? Nej, men om jag ska vara ärlig så det känns rätt bra ändå. Alltså, det är jättetråkigt att förlora, men vi har gjort det förbaskat bra. Så att det, nej, jag kan inte vara missnöjd. Sen, alltså den där hörnan som ledde fram till 1-0, det är ju den förstörde hela matchen. Jag tyckte det såg väldigt bra ut innan så vi följde matchplanen. Men. Och du såg hela matchen, eller? Ja, så du hade skyndat, skrivit klart talet innan, planerat det så helt enkelt. Jag skulle spela golf för första gången på Gotland igår. Men jag valde att sitta hemma och skriva talet istället. Så jag var helt klar med det när jag vaknade imorse. Ja, bra. Men VM är ju inte över helt än faktiskt. Jo, men så här. Jag har ett VM här. BVM. Inget AVM. Men jag baxade hit det här som en liten hyllning till fotbollen. Och har mött de andra partiledarna. Det har gått förvånansvärt bra för mig. Ganska målrikt. Men den första match jag förlorade, vi ser tabellen här, det var då mot Stefan Löfven med 3-2. Alla andra vann jag mot. Så då tänkte jag så här att du kanske, det var någon i publiken här innan som sa att du skulle vinna med 5-0. Oj. Så du har ganska höga förväntningar på det. Ska vi köra en liten match? Vi får koppla av här lite efter talet. Ja, snälla, vi gör det. Ja. Fem mål är ganska mycket kan jag säga på en 45 sekunders halvlek. Men... Får jag vara de gula eller... Du är det vita laget. Ja, men jag tänkte jag är Sverigelaget, så jag får vara de gula. Liksom. Ja, okay. Du tog jag Sverige här. Nej, det är lugnt, jag kan. Hur funkar det här är då? Är du Mjällby kanske, eller? Ja, Mjällby spelar nu. Ja, jag spelar nu. Jag vet. Hur går är det? Ni redo? Ja, vi är redo. 45 sekunder. Är ni beredda? Yes. Oj, just det. Ska man ha en sån? Oj, oj, oj. Oj, det var nära att du gjorde mål! Nu är det spännande. Ska vi se. Det kan bli, du har lite samma stil som Löfven. Han är också på och vevade. Det här kan man få kritik för om man gör. Kolla. Du är ingen som snackar under du spelar. Nej, det gör jag definitivt inte. Oj. Ska vi se här då? Nej, oj, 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 oj. Nej! Oh, nära. Jag svarar Sverigefärgen här. Ska vi se här nu då? Är du bra förlorare förresten? Nej. Nej, okej. Okay. Så det kan märkas i intervjun sen då. Oj! 5 sekunder kvar snart. En hörna var det någon som ropade, va? Ska vi ha en hörna här? Nej, det blir fusk. Du frågar, vill ni ha förlängning? Ja, straffa. Vad kul. Nej, ingen förlängning. Det blir en oavgjord dag. Vi kan köpa det. Får det blir nödvändigt. Tack. Tack så mycket, Jimmy. Det är ändå den första oavgjorda, kan vi säga. Så att imorgon då får vi se Isabella Lövin, om hon kan ta mig. Vi ska prata politik nu då. Idag kommer ni med en rad förslag som handlar om att öka tryggheten i samhället. Bland annat vill ni se fler poliser, skärpta straff och ni vill också återinföra beredskapspolisen. Ett förslag tänkte vi skulle prata lite om. Det har kallats nu för trygghetsrot. Ett rotavdrag för att installera larm i bostaden. Och det här är då för att öka trygghet, komma åt inbrotten. Varför vill ni göra det? Varför är det viktigt? Ja, men det handlar ju om den upplevda tryggheten i hemmet. Och många, alltså att den här branschen just nu växer så mycket som den gör, det beror ju i hög grad på att människor känner otrygghet. Och man känner otrygghet därför att staten eller rättssamhället har inte liksom lyckats skapa trygghet på en tillräcklig nivå. Och då tycker vi att staten måste kunna kompensera det. Till exempel då genom att det här är en ganska beskedlig satsning, om man ska vara ärlig. Det är ju 130 miljoner om året. Men det är 130 miljoner som är väldigt konkreta och som kommer att bli en väldigt konkret förändring för många människor. Mm. Men det kan bara utnyttjas, som jag förstår det, av de som äger sin bostad? Ja, rotavdraget fungerar ju så. För då tänker jag de som inte äger sitt boende, de är ju också otrygga i samhället idag, eller hur?
Det är de ju säkert väldigt ofta. Inte sällan är de kanske de allra otryggaste. Mm, okej. Okay. Men du tror inte att man kan vara lika otrygg då? Till exempel om man bor i ett utsatt område som man är då i ett villaområde. Och att till exempel ett förortsområde, till exempel, att man då skulle behöva ta del av den satsningen. Jo, men vi gör ju många andra satsningar för att stärka tryggheten i den här typen av utsatta områden också. Men just det här är ju en del av att utveckla rotavdraget som idag direkt står det i lagtexten inte gäller just larminstallationer och sånt. Och vi tycker att det ska göra det. Mm. Men det är ändå en statlig subvention så att säga som då bara riktar sig till dem som äger sin bostad. Ja, precis som rotavdraget i övrigt gör. Okej. Du känner inte att ni sviker de andra då? Vi gör massa satsningar. Som jag sa, det här är ju en väldigt liten satsning. Och att lägga fram gigantiska reformpaket samtidigt som Sverige spelar kvartsfinal i fotbolls-VM, det är en dum strategi. Så att vi har presenterat en ganska liten satsning idag, men alltså vår satsning på rättsväsendet generellt den är ju jättestor. Mm. Och inte minst på polistätheten och liknande viktiga trygghetsfrågor. Mm. Hur ser du på det här med att det blir en falsk trygghet? Det är ju så att det finns ju inte några riktiga utvärderingar på om de verkligen minskar inbrottsrisken. Det finns de som påstår att en del av, alltså på vissa håll i landet så har man faktiskt sett en nedgång i just bostadsinbrott. Och att på grund av inbrottslarm? Man kan koppla ihop det, ja. Men hur vetenskaplig den forskningen är vet jag inte. Men här handlar det om någonstans att skänka människor trygghet. Och är det så att man känner sig i behov av ett larm hemma i sin bostad så ja, då tycker jag att då kan man installera ett larm. Okej, ja. Annars är det ju då grannsamverkan som listas som det viktigaste för att förhindra inbrott. Ja, jag är inte emot det heller. Nej. Men just idag har jag inte presenterat något förslag om det. Ni vill också se då obligatorisk utvisning av grovt kriminella. Kan du inte utveckla det? Hur skulle det kunna se ut då? För att det vanligaste brottet att dömas till utvisning för idag är ju stöld då, till exempel. Utveckla det. Ja, alltså vi pratar ju primärt om grova brott mot person. Våldtäkter har jag tagit som exempel där det är en av fem utländska våldtäktsmän som bor i Sverige som utvisas bara. Mm. Och det är alldeles för få. Jag tycker det ska vara fem av fem. Och det är liksom dit vi vill nå. Mm. Ni har också öppnat för att kunna utvisa grova brottslingar till tredje land om det är så att de till exempel då riskerar sitt liv i sitt hemland då. Hur skulle det gå till, tänker jag då? Ja, men vi har tittat en del på hur Storbritannien, framförallt Storbritannien men en del andra länder också, jobbar med det här. Man har lyckats väldigt bra med att sluta tredje landsavtal till exempel för att då ta emot sådana som inte ska vara här. Okej, okay. För annars tänker man vilket land skulle vilja ta emot grova brottslingar från andra länder? Mm, ja, skulle du vilja att vi gjorde det? Nej, det skulle jag inte vilja naturligtvis. Men här handlar det ju om, alltså, här handlar det ju ofta om det här området primärt då, där de förmodligen kanske borde ha befunnit sig från början. Okej. Okay. Vi tar en liten politisk paus. Vi ska prata vidare ganska mycket om politik. Jag tänkte du kanske känner igen en jag liten har rosa. Sett, flamingon här. Ja, flamingon är där. Jag tar fram flamingon. Ja, ta fram flamingolådan. Där är det ju inga politiska frågor utan mer personliga. Så kan du öppna den så? Så får du läsa högt så att publiken hör också frågorna. Om du fick ta med dig en av de andra partiledarna på charter. Just charter. Lite chartersemester. Du kanske vill ta en golfrunda. Ja, men det kan man göra på chartersemester. Ja, det kan man göra. Det kan man verkligen göra. Nej, men jag har fått den frågan förr av dig, tror jag. Något liknande i alla fall. Vem är mest charter? Alltså, Stefan Löfven känns ändå lite. Han är ändå arbetarkille, liksom, svetsare och sådär. Han måste vara rätt skön att ha med sig. Mm. Ni kan hänga. Man tänker sällskapsresan. Liksom. Ja. Ja. Vem är vem, undrar man ju då? Ja, jo, det kan man undra. Vem är norrmannen och vem är svensken? Ja, jag tänkte mer på, vad heter han, Berra och... Ja, ni är de. Du, vi går vidare. Du kan ta en till. Då tar vi en blå, så blir det blått och gult. Det är kul. Mm. Du fyller 40 nästa år. Om du måste välja en kändis som toastmaster på festen, vem väljer du? Alltså det finns några som är förbaskat roliga, men man ska vara lite så där stygg mot sig själv men samtidigt få träffa någon som man faktiskt har skrattat mycket åt genom åren. Så Henrik Schyffert kanske. Mm, Henrik Schyffert. Fler. Kom till. Vad är det konstigaste ryktet du hört om dig själv? Jag har hört massa rykten om. Men
När jag var sjukskriven då för några år sedan så var det folk som hade sett mig över hela världen. Och så ringde det tidningar och frågade, är du, jag vet inte vad det var, Bahamas och allt möjligt. Så nej, jag är bara hemma. Ja, okay. Men det var liksom så pass seriösa. Gick rykten om att du var sjukskriven och samtidigt drog runt och hade sköna semester? Ja, det vet jag inte, men man hade sett mig i alla fall i andra delar av världen. Det går bra, tycker du kan ta en till? En till, kul. Vad önskar du att du hade vetat när du var 15? Att livet var faktiskt mycket lättare när man var 15. Det förstod man inte när man var 15. Då ville man bli helst 18 och sen 20. För vissa tycker att det blir enklare när man blir äldre, men du tyckte att det var ganska skönt då? Ganska bekymmerslöst när jag var 15 i alla fall. Ja. Alltså, så. Mm. Hinner han till? Oj. Du har någon specifik du vill att jag ska ta. Nej, men du svarar, du tänkte inte så länge, det ligger en kvar. Du ska... Nobelfesten eller Sweden Rock? Ja, det... Ja. Jag har sagt, jag har nog aldrig sagt det i nationell tv. Jag kommer aldrig sätta mig fot på Nobelfesten, faktiskt. Så inte ens om du fick en inbjudan? Nej. Hur har det känts då, de här åren då? När du inte har blivit bjuden, så att säga. Nej, men jag så ärligt talat, jag tycker det verkar vara en riktigt tråkig fest. Mm. Så att jag har aldrig... Du vet man ju inte hur det blir med allt stå hej och så här heller. Alltså... Nej, just det. Det kanske Svenska Akademin kanske inte avgör Nobelfesten i för sig. Nej. Men, nej. Alltså, de bjuder in allsköns diktaturer och sånt dit. Så att jag vet inte varför jag ska där. Nej, vi pratar politik. Jaha. Vi har kommit till momentet svar direkt och du ska svara ja och nej. Och sen så står jag för följdfrågorna. Förbjuda religiösa friskolor. Ja, men nej. Ja, okay. Förbjuda nyetablering har vi sagt. Alltså, vi vill ha liksom ett stopp nu tills frågan är ordentligt utredd. Jag är inte helt säker på vad till exempel Socialdemokraterna menar när de säger religiösa friskolor. Därför att det finns ju friskolor som jag tror att de betraktar som konfessionella eller religiösa som inte själva tycker att de är det. Så det är ingen lätt fråga som man bara kan svara ja eller nej på. Men vi har sagt att vi vill inte ha fler nu åtminstone. Sen får vi se. Okej. Okay. Höja krogmomsen? Ja, det föreslår vi. Varför det? Det är en del i vår finansiering. Krogmomsen är ju, alltså det handlar ju om alliansregeringen gjorde ju en sänkning av krogmomsen till samma nivå som hämtmat. Vi tycker att det var en riktigt dålig prioritering. Så att jag tror att vi fortfarande föreslår det i vår budget i alla fall. Det är en del av vår finansiering. Vi tycker att det finns andra skattesänkningar som är viktigare. Okej. Okay. Flygskatt? Nej. Nej. För jag tänkte på det här, vi bara stannar lite. Naturskyddsföreningen då gav er en jumboplats då bland partierna vad gäller miljöarbetet. Vad säger du om det? Ja, alltså de har ju sin agenda. Mm. Jag är inte säker på att jag håller med dem om att allt de tycker är det bästa för miljön eller klimatet. Så till exempel flygskatt i Sverige är ju inget som egentligen ens på marginalen förbättrar klimatet globalt. Men det får flyglinjer att läggas ner. Det försvårar för människor i vårt stora, avlånga land att transportera sig. Jag tänker när man kollar på er hemsida också så är ju inte miljö och klimat finns ju inte med. Det är inte en prioriterad fråga. Ärligt talat, jag vet inte exakt vad som står på vår hemsida, men i vår valplattform så finns ju klimat- och miljöpolitiken med naturligtvis. Politik ATÖ tänker jag på. Ja, jag läser inte den jätteofta. Du läser inte ens ofta. Jag vet inte vad det står där, om jag ska vara helt ärlig. Det är heller inget officiellt program, utan valplattformen är det vi går till val på. Det är klart att, men vi har en annan syn på klimatpolitiken än många av de andra partierna. Alltså, regeringen är ju mest intresserad av hur mycket pengar de stoppar in i olika saker de kallar för klimatsatsningar. Man subventionerar elcyklar med 1 miljard och man köper massa skog för massa miljarder. Och det är ju inget som heller kommer att förbättra klimatet. Men många pratar om klimatet som en ödesfråga. Då tänker jag om man går in på Sverigedemokraternas ATÖ, då finns det ju inte där. Det blir ju någon slags signal, eller? Ja, det får jag ju ta till mig då, om det inte gör det, såklart. Men det kan ju också vara så att du har missat kanske, eller att någon annan har missat. Men i valplattformen, som är ett viktigt dokument som vi går till val på, där finns det med. Sänka gränsen för fri abort? Jag tycker inte att det är en viktig fråga. Varför inte det? Därför att vi har ju i våra program och i principprogrammet så talar vi om 12:e veckan.
vad jag vet så har partiet inte lagt några förslag om det. Det enskilda ledamöter i riksdagen har gjort det. Det är inte avgörande för att sänka de ganska höga aborttalen, utan jag tror mer att det är en levande debatt kring de här etiska avvägningarna så som får effekt. Mm, men ni vill ju ha en nationell handlingsplan, och ni skriver ju tydligt att ni vill få ner aborterna då, att man ska sänka den så kallade fria aborten då från vecka 18 till 12. Men hur tänker man då att man får ner... Jag tänker så här, de flesta aborter, 94%, görs innan 12:e veckan. Så hur skulle ni då kunna få ner aborterna speciellt mycket? Nej, det är precis det jag säger, att det är ingen avgörande fråga. Det är mer ett principiellt ställningstagande som inte förmodligen får särskilt stor effekt på aborttalen. Nej, men om ni är bekymrade, ni säger att ni är bekymrade för att det är ett stort antal aborter i Sverige och ni vill ha en nationell handlingsplan. Då försöker jag bara få ihop det då med att ni inte... Då borde ni vilja sänka gränsen mer då? Ja, jo, visst. Så kan man ju se det. Det är klart, vi kan ju förbjuda abort helt. Då får vi inga aborter, liksom. Åtminstone inte på pappret. Nej, men det har ju inte jag sett att ni vill. Nej, men det är inte rimligt heller. Man får göra någonstans en rimlig etisk avvägning, en rimlig principiell avvägning. Och det är många andra länder i Europa har ju vecka 10 eller vecka 12. Och vi tycker att det är en rimlig harmonisering i någon mening. Ja, men då måste jag bara fråga igen då. Hur får man ner aborttalen om de flesta aborter görs innan vecka 12? Om man är bekymrad över att vi har så stort antal aborter i Sverige? Det får du genom andra åtgärder och inte i första hand genom att sänka gränsen för fri abort. Okej, så då är det informationskampanj och så vidare du tänker, eller? Ja, det är ju ett exempel. Men som sagt, om man tittar på... Nu är det ganska många år sedan jag studerade det här särskilt noggrant. Men i Norge till exempel så fick man ner aborttalen ganska rejält. Och det var inte genom att förändra lagen, utan det var genom att föra en diskussion i alla möjliga sammanhang, och inte minst då i skolan. Mm. Men jag tänker också på det här då. Det här ökar ju på ett sätt statens inflytande över en familj. Jag vet att ni är ju tydliga med att ni vill att politiken ska stötta, inte inskränka familjens handlingsfrihet. Mm. Ja, det kanske är så... Jag vet inte riktigt hur du tänker, därför att det är ju kanske inte i första hand liksom de främst fungerande familjerna som där abort är aktuellt, utan det är ju kanske där familjen fallerar snarare som det är aktuellt. Okay. Jag förstår inte frågeställningen riktigt. Okej, okay, vi kan gå vidare. Folkomrösta om EU? Ja, det tycker jag vi ska göra. Först måste vi omförhandla våra villkor för liksom medlemskapet eller våra villkor för relationer till andra EU-länder, och sen ska vi folkomrösta. Mm. Det här är jag nyfiken på, för att i Sverige så än så länge så är ju en majoritet av svenskarna då för ett medlemskap. Så hur tänker du att det skulle gå i en folkomröstning? En folkomröstning föregås ju såklart av en debatt, som alla folkomröstningar. Jag vet inte hur svenska folket skulle rösta, men det är klart att jag tror att jag har inte sett några jätteaktuella opinionsmätningar, men det kanske är en femtedel idag som tycker att det är en bra idé att gå ur EU eller så. Och det är ju... Det vill... 66% vill ju att vi ska vara i EU. Ja, precis. Men det kan ju förändras genom att debatten lever ju inte överhuvudtaget. Så att det... Ja, Jan Björklund väckte den här på sin dag då. Mm. Jo, det gjorde han ju. Ja. Men jag tänker, det är ändå intressant, för att i Storbritannien då, Brexit, är ju prognosen då från Londons borgmästare att det kan leda upp till att 500 000 färre jobb då i landet. Hur ser du på det, om visionen blev att vi gick ur? Ja, men man måste ju någonstans förstå att EU är ingen förening som man bara slutar betala med en avgift till, så är man inte med längre. Utan EU är ju en massa lagar och det är en massa avtal och så. Och en del av det är väldigt bra för Sverige, och det ska vi såklart kämpa för att kunna fortsätta vara en del av. Vi behöver fortsätta handla med våra grannländer och så. Sen om det måste ske inom ramen för en politisk union som EU är, jag tror inte det. Tvärtom. Just nu så ser vi ju Brexit, och att visst just på kort sikt så får det ju kanske vissa negativa effekter. Men det är ju för att EU vill statuera exempel och straffa Storbritannien, därför att den här EU-eliten som liksom bygger den här europeiska federationen, de är ju inte intresserade av att länder, framförallt inte stora länder som Storbritannien, lämnar. Och då måste man ju visa hur det går för dem som väljer att lämna. Jag tror långsiktigt så kommer det att gå väldigt bra för Storbritannien även utanför EU. Det finns ju en rapport från brittiska regeringen också som visar att de som drabbas hårdast är inte de högutbildade i storstäderna, utan det är ju folk ute i landet, framförallt de som röstade för Brexit. Är det här någonting som oroar dig om vi skulle gå samma väg?
Nej, det oroar mig inte det minsta. Alltså det som oroar mig idag långsiktigt är att EU kräver mer och mer makt över vår lagstiftning. Och jag som svensk riksdagsledamot tycker att jag ska ha större inflytande över våra lagar här i Sverige än vad utländska politiker har. Men så är det inte idag, utan idag är det andra länders politiker, så jag kan inte rösta på dem. Jag kan inte avsätta dem, men de bestämmer lagarna i Sverige. Det är liksom min grundinställning till det där. Men det är klart att vi måste samarbeta. Och det, i ärlighetens namn så gjorde vi ju det innan vi gick med i EU också. Det låter ibland som att vi, ja, men Sverige var en liten isolerad grotta någonstans uppe i norra Europa, men så var det ju inte. Nej. Om vi skulle gå ur, är ni fortfarande då, då vill ni att vi ska vara kvar i det som kallas den inre marknaden, som jag förstår det, vilket ja, gör att EU funkar som ett land och det är därför vi kan ringa och surfa hem från chartern i Grekland, samma kostnad som hemma. Är det realistiskt? Att vi fortsatt ska kunna handla med andra länder i Europa. Att vi stannar kvar i den inre marknaden. Ja, helt och hållet. Norge till exempel har ju helt och hållet del av den inre marknaden. Men det innebär ju också att man får köpa mycket av den överstatliga lagstiftningen. Så att, jag tycker att det kan vara ett steg på vägen att hamna där. Men långsiktigt så tycker jag att Schweiz då till exempel, som har mer... Ja, mer asymmetriska lösningar där man sluter avtal med olika delar av EU där det gynnar båda parter. Det tycker jag är en bättre lösning i så fall långsiktigt. EU var tydliga med att Storbritannien inte får stanna på den inre marknaden. Det är klart de inte får. Nej. Men samtidigt så är det som jag sa på kort sikt tror jag. Långsiktigt så är det ju... Alltså jag tycker vi i Sverige framförallt, vi har väldigt dåligt självförtroende i förhållande till EU. Alltså EU behöver våra tillgångar vi har här. Så Sverige kommer att kunna exportera till europeiska länder även om vi skulle välja att lämna EU. Det är jag helt övertygad om. Okej. Jag tänkte också pensionärsskatt sänka. Ja. Ja. Då tänkte jag att du ska få in här höger- och vänsterskalan. Den känner du igen. Och jag vet att du sa innan att, som att du tycker har att... allmän, ja, de har fått lite vickande huvud. Då kan man inte stapla dem nej. Längre. Det kan du inte göra. Så nu får... Jag vet att du sa att du tycker att varje dag har varit Sverigedemokraternas dag här i Almedalen. Det har ju pratats väldigt mycket runt skalan och mer också. Så nu tycker jag att det är din tur. Du möblerar fritt och ger dina omdömen. Vem vill du börja och flytta på? Måste jag flytta på någon? Nej, det behöver du inte. Är du nöjd? Nej, det är jag väl inte. Men alltså, det här kan man ju hantera på massa olika sätt. Men de här ska ju vara här ute i alla fall. Det är, Miljöpartiet är ett vänsterparti. Och de står i... Och sen får man väl kanske säga... Alltså, nu, Stefan Löfvens stora problem är att han har fått ta hänsyn till de här hela tiden. Annars tror jag att han skulle kunna vara ett hygglig kille faktiskt. Och lite närmare mig än vad han vill ge sken av. Sen har vi ju de här då. L och C som någonstans... Man vet liksom inte riktigt vad de snurrar lite runt här kan man säga. Okay. Men jag sätter dem där. Ja. Så. Och sen har vi väl... Vi flyttar dem helt över till ja, men, det röda laget. Där. Det är mest för att det ska bli liksom väldigt tydligt vad jag är ute efter. Okay. Men så här ungefär så känner jag att det ja. Jag kommer vet du ihåg hur jag gjorde det här förra året? Nej, det här är bara att jag vet... Nej, det minns jag faktiskt inte. Ja, för det skiljer sig nog en del, ja. Jag tänker mig. Nej, men det är ju lite annorlunda från förra året. Ni ligger ju väldigt, väldigt bra till i opinionssiffrorna. Är nu andrens största parti. Men fortfarande så säger ju de andra att vi öppnar inte dörren, vi tänker inte samarbeta och så vidare. Jo, ni säger det. Sen kan man väl säga att ni har väl kanske inte varit... Ni har ju... sagt lite olika saker. Jag tänkte att vi går igenom det så får du... Ja, jag tänker på då er gruppledare Mattias Karlsson sa till Dagens Industri för 2 dagar sedan att han kan tänka sig, han kan se Löfven som statsminister. Eller lägga ner sina röster, vad han sa då. Och du har sagt att du kan tänka dig Kristersson som statsminister fast med en S-budget. Jag tänker bara så här, för väljaren också... Jag förstår att ni inte kan sitta här och berätta så här ska det bli efter valet. Men vad är ni redo att kompromissa om? Det kanske ändå era väljare vill veta vilka områden det handlar om. Jag vet att du själv har sagt i intervjuer att väljarna förtjänar också att veta att vi är samarbetsvilliga. Ja, men det är ju egentligen det besked jag kan ge. Alltså, vi är pragmatiska. Och det har jag också sagt hela dagen att vi jobbar med liksom vår reformagenda. Och det är ju ganska konkreta förslag till både regeringsbeslut och det är förslag till lagändringar, det är förslag till utredningsdirektiv och sånt. Men, och det blir ju vårt ingångsvärde
i en förhandling. Men det, jag förväntar mig inte att kunna få igenom allting. Utan det viktiga för mig är ju att liksom vi på viktiga områden som migrationen, som trygghetsområdet och även välfärden vänder utvecklingen i rätt riktning. Mm. Och jag inser att... Det är också områden du är redo att kompromissa man måste, på. Alltså, man måste vara... Alltså, såvida inte den här gubben och blomman här får över 50% av rösterna så kan vi inte egentligen påverka allting själva. Vi kan inte bestämma allting själva. Och jag tror inte att vi kommer få över 50% av rösterna. Även om det hade varit jättekul så tror jag inte det. Mm. Det betyder ju att antingen kan jag då välja att ställa, kan jag ställa mig liksom här borta och säga att men om inte jag får göra precis allt jag vill så går jag hit här. Eller så är jag här och sen pratar jag lite med dem och lite med dem och så får man se helt enkelt vad som kan ge bäst utdelning. Men jag tänker också, för du säger ofta, ja nu har de andra partierna, vi har liksom pushat fram agendan i många frågor och de andra partierna låter som oss. Men för, jag tänker, finns det inte risk att om ni då inte kommer in, om de hela tiden tänker ut andra lösningar för att ni inte ska vara med och styra, att väljarna tröttnar och börjar gå tillbaka till de partierna om de ändå också börjar, om, som du säger då, anamma er politik? Om det liksom inte kommer in i matchen. Varit så. Hittills har det ju varit precis tvärtom. Och ärligt talat, jag kan ju inte tala för alla väljare. Men hade jag varit en vanlig väljare så hade jag ju snarare tröttnat på de andra. Och det här, de här sandlådefasonerna de håller på med. Men jag tänker, finns det en oro för hur länge det kan hålla i sig? Om det alltså, kommer in i matchen helt och jag är inte det minsta orolig. Alltså, Sverige är ju en udda fågel i vår del av världen. Alltså, titta på Danmark, titta på Norge, titta på Finland. Där är partier som på ett eller annat sätt liknar oss eller driver frågor som vi också driver. Där är man ju antingen del av regering eller regeringsunderlag. Mm. Det kommer du nämnde Danmark. Jag tänker, vilken ministerpost skulle du vilja ha? Apropå Danmark, eller vadå? Nej, jag bara... Han sitter ju inte i regeringen. Han där, så, nej, men alltså han är man partiledare i ett av Sveriges största partier, då får man ju vara beredd att axla rollen som statsminister. Men för mig är inte det liksom positionen det viktiga. För det blir ju, jag tänker i ditt tal då så var det ju, så sa du att det skrämmer dig med verklighetsfrånvända och då nämnde du alla partiledare förutom Ebba Busch Thor och Ulf Kristersson. Ja. Varför nämnde du inte de två? Jag tycker att de är minst verklighetsfrånvända. De har en nyktrast syn på dels det parlamentariska läget och dels också i viktiga frågor när det gäller migrationen, när det gäller integrations- sammanhållningspolitiken och när det gäller trygghetsfrågorna. Det är så. Sen håller inte jag med dem om allting. Jag tänker inte sätta mig i knät på dem. Men jag tror att det är dem vi har bäst förutsättningar att uträtta någonting tillsammans med. Samtidigt när Kristersson var här sa han att det går inte att bygga en regering mer. För att, ja, han sa flera saker. Han sa att det fanns så mycket rasistiska uttalanden och att ni stod för långt ifrån varann i ekonomisk politik. Han nämnde EU. Ja, alltså... Förr så lät det ju inte så. För några år sedan så sa man att vi kan inte samarbeta med Sverigedemokraterna för de vill ha mindre invandring. Och det vill inte vi. Sen när de också kom på att de ville det, då började de prata om NATO och EU istället. Men alltså det är ju frågor som inte ens lever. Alltså jag kommer inte ta med mig EU-frågan till förhandlingsbordet och säga nu ska vi lämna EU annars så får ni klara er utan mig. Mm. Så är det ju inte. Utan men det är ju risken att en av dem som du ändå tyckte var okej riskerar ju att inte komma... klara sig över riksdagsspärren då, Kristdemokraterna. Det är ju sant. Ja. Vi närmar oss slutet. Jag tänkte, vi har en liten stafettfråga. Man får skicka med en tv-serie till nästa kvälls partiledare så de kan kolla på sommaren. Ebba Busch Thor ville att du skulle titta lite på Seinfeld. Jag vet inte om du har sett den. Jo, det är klart jag har. Ja. Och du ska få skicka med en till Miljöpartiets språkrör, Isabella Lövin, som kommer imorgon. Har du någon serie? Jag hade ingen aning om detta. Nej. Men det blev helt spontant. Du tänker, jag har så bra svar. Jag vill inte jag tycker själv att jag kom på ett väldigt bra svar här. Jag tittar på Walking Dead. Den är väldigt bra. Men då hälsar jag henne imorgon, Jimmie Åkesson. Tack för att du kom hit. Tack så mycket.